Sådär då. Nu har det stått i lite mer än 18 timmar. Och det är hårt. Det du gör då det är att du tar bort allting som du satte på. Du borrar några hål bara. Och det har ju då med att nu ska vi hälla i locket på formen, den övre delen. Och då kommer det ju bli små piggar ner då. Och det blir som en pusselbit sen när du sätter ihop det här, så vet du att men är det kant i kant båda delarna, då sitter den rätt. Så det är bara att formen ska ligga på rätt ställe. Viktigt att nu när du ska hälla på övre delen, det är att man tar någon olja. Jag använder mig av matolja och bara penslar på. Och det har då med att det ska bli en liten, liten hinna som gör att det nya formmaterialet inte fäster i det här. Annars så får du en endelsform. Det finns att köpa en sån speciell, jag tror det är sprayflaska. Då du sprayar ett litet fettlager på över allting innan du häller på. Så det är viktigt. Matolja eller något liknande. Det funkar säkert med olivolja också. Tunt lager bara. Och sen häller i den nya formen. Så där, då har jag hällt i formen. Jag tänkte att jag skulle bara hälla i lite färg i. Bara så att ni liksom kunde se hur det blir. Och se skillnaden då. Det var bara att när jag tryckte i så lossnade locket och all färg åkte i. Så, det blir nog bra. Så, då har formen stelnat. Och, ja, ni ser här, det här har jag gjort själv, det kommer jag prata om sen. Men jag öppnar upp det här nu då. Så ser det ut så på insidan. Är format. Och här ligger då draget, och med tanke på att jag blev en aning för mycket färg så har jag fått ett färgat bete. Min lilla mall här. Så den ser ut så. Och svårt att se nu så kanske. Och den är ju då formad i. Och tittar ni då på det jag pratar om där med att borra hålen, så ser ni att de piggarna sticker upp. Vilket innebär då att det är lätt att passa in dem igen. Det jag kommer göra nu är att nu kommer jag börja använda mina gamla beten. Och sätta igång med själva betesbyggandet. Det du behöver för att göra ditt egna bete, det är då din form. Du behöver gummiband. Gummibanden är till för att hålla fast båda delarna så att de inte glipar sen när du gjuter. Du behöver ha gummi. Och det finns ju massa olika färger på gummina. En grej man kan tänka på det är att om nu då stjärten skulle vara ett röd, så klipper jag ju av stjärten och smälter stjärten separat. Vilket innebär att jag får ett renodlat rött gummi. Och det är perfekt om du vill göra flerfärgade beten. Det du behöver sen, du behöver ha smältkoppar. Eller en smältkopp. Beroende på hur många färger du gör. Så har du tre färger, ja då behöver du tre koppar. Jag använder mig av ett tjockt glas. Samt en keramikskål, och de här tål värme. Annars är risken att det spricker och det blir ett jädra liv. Inte kanske just i mikron, men i hos resten av familjen. Du behöver ha ett underlägg. Du behöver ha någonting som du rör med i gummit. Samt att du behöver skyddsutrustning. När du då kör i mikron så kommer det lukta. Och jag rekommenderar er inte till att använda en mikro som ni nyttjar till mat. För gör man det tillräckligt mycket så kommer det börja lukta apa i mikron. Även smart att ha en extern mikro, går att köpa för fruktansvärt billiga pengar. Och ha den utomhus eller i ett garage. Tänk även på att röken som kan komma är mindre bra att andas in.
Och då är det egentligen då bara att sätta igång att klippa ner sina jiggar i små bitar och lägga i respektive skål. Och nu är det dags att smälta. Skyddsutrustningen är på. Var även beredd att ha en för handen också, för det kommer bli fruktansvärt varmt. Kör in. Jag börjar med den som det är mest i. Och kör på full effekt. Tills då det har smält och under tiden nu så kommer jag ta ut och röra runt i det så att det blandas runt rejält så att allt smälter. Och när det väl börjar smälta så går det ganska fort och så man får liksom passa det hela tiden så att man inte riskerar att bränna det. Det är ju viss ironi med hjälmen, men det är bara för att bevisa att man ska ha något form av skydd. Gärna för ögonen och sen ett munskydd. Men det blir förbannat varmt där. Så. Och sen gör man så här. Man tar ut dem, rör lite. När det då börjar smälta. Och sen in med dem igen och ta ut rör. Tills det är rinnande vätska. Nu börjar det ju bli. Svårt att se, men börjar smälta. Anledningen till att jag har gjort det där hålet, det är då för att det är där jag kommer hälla i gummit sen. Och egentligen så kan man göra, när du gör betet så kan du göra med lera upp så att det blir som en stor fena. Och sen då när du häller i formen så låter du den där fenan sticka upp så får du ett automatiskt hål. Men det sket jag i och därför så klippte jag ur det själv, eller skar ur det. Och det funkar alldeles utmärkt med. Och jag kommer göra en tvådelad. Vilket innebär att jag kommer hälla i första färgen, kommer jag röd, vill jag ha en huggpunkt vid huvudet som då motsvarar gälar. Så det kommer jag lägga en klick här och sen kommer jag hälla på resten av betet och eventuellt göra lite rött på fenan. Det ska jag tänka på under tiden. Så där, nu är allt klart och det är varmt. Som attan. Och där är då den här röken. Jag vet inte om ni ser den. Nej, det gör ni inte. Men den är mindre bra att andas in. Det jag börjar med nu då. Och nu får man vara ganska snabb. Det är att jag börjar ta den röda färgen. Och häller i huvudet på betet. Det är svårt att göra det här som ni ser. Men ni kommer fatta galoppen sen. Så, nu har jag hällt i huvudet. Kan man vinkla då så man får upp på lite fler ställen. Och nu så börjar jag hälla i det andra. Det smälter ju i gummit som är större där. Svårt att se något.
Så. Och nu så kommer jag fortsätta hälla i. Flyttar den lite närmare som ni ser. Kommer jag fylla i det här som är här uppe. Så. Jag sätter på locket. Monterar på gummibanden. Så. Och sen fortsätter hälla. Och det gör jag nu då i det här hålet här. Sen får man vinkla lite för att släppa ut eventuella luftbubblor som kan bli där. Där var en. Där var två. Och där var det inga fler. Får det stå lite och så kommer det sjunka. Och så får man fylla på mer efterhand. Och så har det sjunkit ner lite. Och då får man fylla i. Sådär. Och nu får det här stå och kylas ner i kanske 7-10 minuter. Så, då har den här fått stå i ungefär 10 minuter och det går att känna om den är för varm eller inte. Men den här känns helt lagom, så då ska vi se hur det har blivit. Ser bra ut. Och den här är ju då bara dra igenom hålet. Nu ser det ut som jädra ljust så. Här har vi den. Och den är 22 cm lång. Så den här kommer jag köra med. När man tittar här då så blir det ju en sån. Den är bara klippa av. Och sen, den är ju fortfarande lite varm. Låt den svalna. Och sen är det bara köra. Och när, även då när man har tagit ut den så ser man ju om det är någonting man behöver förbättra. I själva formen. Om det är någonting man behöver förstärka på något sätt. Det går ju att ta lite tvåkomponentslim och stryka över om det är någon hålighet då. Till exempel en bubbla eller någonting. Och samma sak gäller ju på överdelen. Men så här gör man. Så det är bara att köra på. Och ha det så roligt. Tack! Mm.